Klockan är snart 9:30. Mitt namn är Sofie von Krusenstjerna och jag kommer att vara er moderator här under dagen. Och vi har minst sagt en fullspäckad agenda framför oss. Dagens tema är finansiell förståelse, en samhällsfråga om vår framtid. The Finlit Network är ett initiativ startat av den finansiella utbildningsappen Gimmi. Och syftet är att lyfta frågan kring finansiell förståelse och privatekonomiska färdigheter för att kunna ge nästa generation de förutsättningar som de behöver för att kunna få en hållbar och jämlik finansiell framtid. Bakgrunden till att vi har startat det här nätverket är för att vi ser oroande rapporter från såväl internationella OECD- och PISA-undersökningar till svenska kronofogdens statistik. Unga får en allt sämre förståelse för pengar och brister i sin förmåga att hantera sin ekonomi på ett klokt sätt. Målet med The Finlit Network och med det här eventet är att vi på en öppen arena ska kunna lyfta den forskning och de studier som beskriver det aktuella läget idag. Och därefter öppna upp för en paneldiskussion där vi har såväl riksdagspartier medverkande men också framträdande personer och bolag inom edtech, fintech, bank och våra mest betydande myndigheter. Som ni säkert känner till så finns det mängder av fina initiativ redan idag som jobbar för att öka finansiell förståelse hos unga. Men fokus på det här eventet är inte på att vad vi har gjort eller vad vi kan, utan vad vi kan göra mer och hur vi kan samverka. För det är helt uppenbart att det vi gör idag inte räcker till. Med det sagt så ska jag sluta prata och jag vill istället lämna över ordet till vår första talare. Ingen mindre än Jakob Ursell. Välkommen upp på scenen. Hörs jag nu eller? Det gör du. Det är liksom så svårt att vänja sig vid det här konferensformatet. Man har, bara för ett år sedan så fick man kolla på folk som käkade någon frukostmacka om man sa någonting. Men nu sitter man liksom och tittar in i folks sovrum och arbetsplatser. Och Alexander Flygare, det är ditt, är du på jobbet? Precis. Kul att se hur ni har det där hemma. Jag är grundare av Kapitalet som är, det är en av Sveriges största ekonomipoddar. Och vi tycker det här med ekonomi till att börja med är väldigt, väldigt roligt. Och en av idéerna bakom podden är att de som lyssnar ska lära sig mer om ekonomi. Om entreprenörskap, om hur marknader fungerar, om hur ekonomisk politik fungerar. Och vi försöker också göra det på ett kul sätt, vilket lyckas ibland och ibland inte. Jag tänkte jag skulle börja med att visa en tweet. Om jag hittar den nu då. Det är en tweet från Günther Mårder. Kan man se det här? Vi ser. Bra. Ja, men han säger att svenskarna, om vi skulle spara var tionde krona av det vi tjänar i vanliga aktiefonder, så ger det på 40 år 8,7 miljoner kronor, vilket då är en ganska bra extra pension, konstaterar Günther. Och grejen är att om folk skulle lära sig det här tidigt i livet så skulle ju väldigt många problem kunna undvikas. Jag tror faktiskt att jag, trots att jag betraktar mig själv som intresserad av ekonomi, började spara utanför pensionen på ett någorlunda seriöst sätt när jag var 30-35 kanske. Vilket är, det är ganska många förlorade år däremellan. Och det här, de här kunskaperna som man vill att folk ska få tidigt i livet, de kan göra stor skillnad för individen såklart, men jag skulle vilja peka så här i början av dagen på skillnaden som det kan göra för samhället. För man brukar säga om den fria marknaden att den kräver rationella och vinstmaximerande deltagare, och just det här hur rationella vi människor är, det har ju debatterats lite genom åren, och man kan verkligen ifrågasätta om vi överhuvudtaget är i närheten av rationella ibland. Men det är ett sånt här antagande som används. Och man brukar också säga att en fungerande marknad kräver att alla deltagare har tillgång till samma information. Och det kräver ju förlängningen att deltagarna i marknaden också kan
tillgodogöra sig information. Att man helt enkelt förstår vad det är man köper och till vilket pris. Och när människor inte förstår grundläggande ekonomiska begrepp, då brukar man säga att marknaden allokerar samhällets resurser på fel sätt. Det blir ett marknadsmisslyckande och vi som verkar ute i samhället får fel signaler och företagen får fel prissignaler och vi producerar fler varor och tjänster. Folk låter sig luras av telefonförsäljare och pensionspengarna hamnar i dyra fonder och i värsta fall rena bedrägerier. Falcon Fund har vi hört talas om, Akta kapitalförvaltning för 10-15 år sedan. Allra har det pratats mycket om. Folk kan inte läsa bostadsrättsföreningens årsredovisning och så köper man en lägenhet i en förening med höga skulder bara för att priset på lägenheten var lågt och sen kan man inte betala avgiften. Folk förstår inte begreppet effektiv ränta och så lånas det ut massor med pengar till folk som saknar en riktig betalningsförmåga. Folk spekulerar i aktier utan kunskap om bolagen bakom. Ungdomar på nätet väljer systematiskt olika krediter istället för att betala direkt, vilket borde vara sunda. Och det här leder såklart till liksom en massa privatekonomiska tragedier som vi hör om då och då. Men det leder också till stora tidningsrubriker ibland när de här historierna läcker igenom. Och ibland så blir rubrikerna så stora att det blir liksom vi får se populism. Där liksom politiker eller andra beslutsfattare ser sig tvingade att reglera marknader som kanske tjänar samhället mycket bättre om de får vara fria. Alltså det här med marknader är en otroligt finurlig sak som vi människor har haft sån enorm fördel av. Och det är viktigt att kanske inte alla marknader, men att många marknader får vara fria. För att det är då som vi kommer ha det som bäst i samhället. Så även om då det här är jätteviktigt för individen som då Günther Mårders lilla kalkyl visar så får man bara konstatera att, ska vår demokratiska marknadsekonomi fungera så måste vi ha informerade medborgare och konsumenter som kan ta ansvar för sina handlingar. En sista liksom, notis här är att hela det svenska samhället har ju liksom byggts upp på någon idé om att vi ska skydda människor från olika marknader. Och vi svenskar har ju lärt oss att vi kan vända oss till någon annan om det skiter sig. Och liksom man kan tycka vad man vill om det. En del tycker att det är sympatiskt, men andra tycker att det har gjort oss svenskar dåliga på att ta eget ansvar. Under de senaste åren så har vi sett, inte minst i pensionssystemet, hur mer och mer ansvar läggs över på individerna. Traditionella försäkringar som var så populärt en gång i tiden ersätts med fondförsäkringar utan garanterad avkastning och då måste man själv placera sin tjänstepension. En del tycker det är en fantastisk möjlighet, andra tycker att det är fruktansvärt. PPM-systemet debatteras ju igen för fullt och man frågar sig hur många fonder ska vi egentligen välja mellan. En del menar ju att det är fantastiskt att vi har kunnat välja mellan 800 fonder. Tänk vad bra att vi har den valfriheten. Medan andra får panik av den tanken och bara vill ha en fond eller kanske fyra. Och så har vi förstås faktumet att för många människor så kommer pensionen inte räcka alls. Vilket ju kräver, som Günther Mårder kanske antyder, att vi tidigt i livet börjar spara till vår pension utanför liksom de gängse systemen. Och det fascinerande tycker jag är att hela den här förflyttningen där man har skjutit över ansvaret från samhället till individen, tycka vad man vill om den, det har ju skett utan att medborgarna har kanske rustats då på rätt sätt att fatta de här besluten så att de kan ta ansvar för sitt pensionssparande till exempel. Och det här är ett jättestort problem tycker jag där skolan borde kunna flytta fram sina positioner ordentligt. Och jag gissar att vi kommer att höra mer om det här under dagen. Så det var det jag ville säga. Det här med privatekonomi, det är jätteviktigt att ungdomar får lära sig det här tidigt. Det är viktigt för dem själva, för deras egen privatekonomi. Men det är också väldigt, väldigt viktigt ur
en samhällssynpunkt för att vi ska ha marknader som fungerar ordentligt. Tack. Stort tack för den intron, Jakob. Och jag går raskt vidare till vår nästa talare, Niklas Arvidsson, docent i tillämpad företagsekonomi vid Indec KTH. Välkommen upp på scenen. Tack så mycket. Tack för inbjudan. Jag tänkte jag skulle dela min skärm, men då kanske du, Jakob, måste sluta dela din först. Så där, nu hoppas jag ni kan se mina bilder. Som sagt, tack för inbjudan. Jag forskar på KTH, på Indec, och har forskat kring betaltjänster och betalsystemen under många år. Och jag tänkte ta upp några saker kopplat till det. Och min första poäng är egentligen att de här systemen är i ständig förändring, men det är förändring av olika karaktär. Och inom forskningen så brukar vi skilja på det vi kallar för mer inkrementell utveckling, utveckling av de tjänster som finns idag, effektivisering, och mer radikal innovation, förnyelse, det som leder fram till tjänsterna vi kommer att använda imorgon. Och här är några exempel på det. Så på den blåa sidan här, vilket är det vanligaste tjänster finns, de utvecklas hela tiden. Där finns det en mängd saker kopplat till kontanter, kort, Swish och andra saker, mer omedelbara betalningar till exempel. På den högra sidan, som är lite mer utmanande och som kommer förändra systemet på större, av större art, eller större betydelse i framtiden, finns också saker, kryptovalutor, e-krona, stablecoins. Och jag kommer göra ett litet nedslag på några av dessa. Kontanter, vad open banking är för någonting, och e-kronan som Riksbanken håller på att titta på. Och börja med kontanter. Kontanter är ju någonting som i Sverige har nästan helt försvunnit. Den här processen har pågått under lång tid. Och det finns en mängd saker som avgör, eller som förklarar varför vi använder väldigt lite kontanter i Sverige. Och här, för att knyta an till en tidigare, till Jakobs diskussioner, så finns det en stora utmaningar kopplat till detta också. Det finns en mängd faktorer som syftar, eller som faktiskt bevarar kontantanvändning i Sverige. Jag kommer inte gå in på alla dem, för tiden tillåter inte riktigt det. Men en viktig sak är ju att vissa grupper i samhället får problem när kontanter försvinner, eller framförallt äldre, funktionsvarierade, nyanlända och småföretagare i glesbygd. Detta i sin tur har lett till en ny lagstiftning som kom förra året, som syftar till att tvinga banken att leverera kontanthanteringstjänster i hela Sverige. Och här ska man säga att bankerna kanske inte är så intresserade av detta. De tjänar inte pengar på kontanter, helt enkelt. Sen finns det en mängd saker som verkar i andra riktningen, det vill säga som minskar kontantanvändningen. Och här finns det affärsmodeller som jag är inne på, bankers affärsmodeller. Det finns lagstiftning som är väldigt viktig här. Där å ena sidan Riksbankslagen säger att kontanter är lagligt betalmedel och därmed borde accepteras för alla i Sverige. Men vi har också avtalsrätt som innebär att en butik som inte vill acceptera kontanter kan förhandla bort den här Riksbankslagen genom att bara sätta upp en skylt i fönstret som säger att vi tar emot kontanter, och då antas den som vill gå in och handla där har ingått ett slags kontrakt med butiken att betala på andra sätt än med kontanter. Och detta, och även med koppling till att hela kontanthanteringen är en marknadsdriven process av företag. Detta har lett till att användning av kontanter är efterfrågestyrd. Så i slutändan så är det vi konsumenter som avgör hur mycket kontanter som används. Och det ser vi också i statistiken. Folk föredrar kort, Swish och kanske andra sätt att betala framför kontanter. Butiker tycker också det är bra, för det är mer kostnadseffektivt för dem. Så sammantaget så blir bilden ganska tydlig här. Det finns fler krafter som leder till minskad kontantanvändning än motsatsen. Och i grund och botten är det vi konsumenter som avgör. Vi är teknikintresserade
Vi gillar digitala tjänster. Och därmed så använder vi färre och färre kontanter. Jag ska också säga att det här är väldigt demografiskt styrt. Alltså, framförallt är det äldre som använder mycket kontanter. Så sett över en längre period så finns det också en trend bort från kontanter. Sen så skulle jag säga något om open banking. Och det här är en väldigt intressant, relativt nytt fenomen som syftar till att öka konkurrensen och innovationstakten inom banksystemet. Och återigen så fokuserar jag lite grann på betaltjänster här. Men det här är tanken att vi konsumenter och även företag som kunder hos banker traditionellt sett har varit ganska bundna till en speciell bank. Och där har vi varit dåliga på kanske och byta bank. Och nu vill man bygga upp ett nytt system där kanske man har en grundläggande relation till en bank genom ett konto. Men sen så kan man utöver det köpa andra tjänster som kopplat till bankkontot från andra företag. Bland annat fintech-företag som växer fram i Sverige som är väldigt internationellt sett väldigt duktiga och framgångsrika. Och då är tanken att man ska få en helt annan marknad där kunder är mer krävande och väljer på ett mer kravfyllt sätt vem man vill köpa sina finansiella tjänster ifrån. Slutligen e-kronan ska jag säga någonting om. Och det här är ett väldigt intressant projekt som drivs av Riksbanken. Tanken är att när kontanter försvinner så behöver vi elektroniska alternativ. Och då skulle e-kronan kunna vara en sådan. Det här är också viktigt för kontanter är egentligen Riksbankens primära roll att leverera kontanter på marknaden för massbetalningar. Finns inte kontanter så försvinner den rollen. Så därför är de intresserade av att utveckla en förståelse för sin roll i ett helt digitalt samhälle. Och att det här kan vara ett komplement till kontanter. Det finns också detta som en reaktion på kryptovalutor som bitcoin och annat som hotar hela betalsystemet. Det är ett centraliserade och nationellt fokuserade betalsystemet. Därför tittar man på det här och Riksbanken driver nu ett utvecklingsprojekt där de tittar på hur skulle man kunna bygga ett sådant system. Hur skulle det kunna se ut? Finns det en intresse hos oss konsumenter, hos butiker, andra som tar emot betalningar? Vad är dess för- och nackdelar och hur ska den teknologiska lösningen se ut? Det är absolut inte bestämt att detta kommer att ske. Det är i slutändan riksdagen som bestämmer. Men man testar och jag tycker det är en väldigt bra satsning för att förstå utveckling även för Riksbanken. Så, vad kan man dra för slutsats av den här väldigt korta, snabba genomgången? Jo, kontanter är på väg bort. Men det är ett viktigt behov att skydda de som idag är beroende av kontanter. Och det finns en ny lag för detta. Riksbanken testar den här e-kronan. Och därmed också sin roll i en helt digital betalningsmarknad. Riksdagen är det som i slutändan bestämmer. Det pågår en utredning ledd av Anna Kinberg Batra kring statens roll på betalningsmarknaden, vilken är väldigt viktig. Det sker otroligt mycket förändring väldigt snabbt och staten, inte bara Riksbanken utan även andra myndigheter, måste förstå hur de ska agera i den här förändringen. Kryptovalutor som bitcoin är idag inte alternativa betalningsmedel. De är snarare finansiella instrument som är väldigt riskfyllda. Vi köper inte mjölk i butiken för bitcoin och det kommer att dröja väldigt länge innan vi gör det. Däremot så finns det andra, till exempel stablecoin som ett exempel är Diem som tas fram av Facebook och andra. Där man kopplar kryptovalutans värde till underliggande tillgångar. Liksom man förr i tiden också gjorde med kontanter och därmed syftar till att få ett mer stabila värden och kanske därmed också bli tydliga alternativ vid olika typer av betalningar. Det här var mina slutsatser väldigt snabbt. Tack så mycket. Stort tack Niklas. Otroligt intressant att få höra om framtidens nya betalsätt. Nästa perspektiv står Rickard Ahlström för, docent i psykologi som forskat inom skuldsanering och idag kommer att beskriva betalningsanmärkningar och hur de är vår tids skötsamhetsindikatorer. Varmt välkommen upp på scen, Rickard.
Så, hör du mig nu? Jättebra, hör vi dig. Ja. Tack för inbjudan. Det här är ett väldigt viktigt ämne som vi diskuterar idag överhuvudtaget, hur vi ska få flödena på den finansiella marknaden att fungera. Jag kommer att prata om en alldeles speciell företeelse som finns i kreditsamhället i de flesta samhällen globalt sett, och det är betalningsanmärkning. Det här är ju ett verktyg som idag är helt digitaliserat i till exempel i Sverige. Och det finns till för att varna presumtiva långivare och affärsidkare, hyresvärdar och i alla andra sammanhang när man vill göra en bedömning av en privatpersons eller ett företags kreditvärdighet. I den meningen kan man säga att en betalningsanmärkning, det är den mest extrema formen utav en credit scoring. I den meningen att en betalningsanmärkning, den exkluderar och stänger ute och blockerar personer eller företag från aktivitet på de finansiella marknaderna. Betalningsanmärkningen har på det sätt som den fungerar en väldigt stark exkluderande verkan på den som får en sån här betalningsanmärkning. Och det innebär ju i princip att betalningsanmärkningen ser till att den som har fått den får svårt att få krediter. Man kan få svårt att få hyreskontrakt och man kan få till och med svårt att få jobb. Och det finns också fall där människor har blivit avskedade från sina arbeten på grund av att de har betalningsanmärkningar. Speciellt i sådana yrken där man i någon mening hanterar pengar, då framförallt kontanter. Eftersom det finns alltså, ska vi säga, en skugga över en person eller ett företag som så att säga har misskött sig i sin betalningsförmåga. I Sverige så sköts systemet betalningsanmärkningar av framförallt, får jag säga, av UC, Upplysningscentralen. Och det är ett organ som är samägt av banken och andra kreditinstitut. Och det har varit i funktion när det är betalningsanmärkningar sedan 1977. Och här finns det ofta en missuppfattning att man tror att det är Kronofogden eller Kronofogdemyndigheten som utfärdar betalningsanmärkningar. Men så är det inte, utan det är efter Kronofogdens utslag om en skuld är förfallen till betalning. Först därefter agerar Upplysningscentralen. Idag har vi cirka 500 000 svenskar med en betalningsanmärkning. Lite oklart hur många av de här 500 000 personer har en eller flera betalningsanmärkningar. Och det är så att en betalningsanmärkning kan man få också för väldigt små belopp som man är skyldig. Till exempel parkeringsböter. Det kan handla om en sjuktransport för en pensionär till sjukhus och så vidare. Men det kan självklart också vara stora belopp det rör sig om. Det som är de kraftigaste effekterna av den med betalningsanmärkningen, det är att den faktiskt är i kraft 3 år. Även om fordran betals, ska jag säga, på dagen efter att fordran har kommit, så hänger den alltså kvar. Och det här är en ganska märklig konstruktion. Men den fyller alltså sitt syfte att varna presumtiva kreditgivare om att här finns en person som är en riskperson när det gäller kreditbedömning. Det kan se lite olika ut, de här systemen som finns inom EU. Jag kan nämna att till exempel i Frankrike och Belgien så vill, ska säga, statsmakterna vill inte egentligen ha den här formen av hantering av medborgarnas ekonomiska skötsel. Eftersom man menar på att det strider mot personliga integriteten. Och det går tillbaka på Napoleon, Code Civil, som är ett ganska starkt skydd för medborgarens rättigheter. Men det hindrar inte ändå att i länder som Frankrike och Belgien så har vi flera privatägda, ska jag säga, kreditutvärderingsinstanser som påminner rätt mycket om Upplysningscentralen här i Sverige. Hur har det här sett ut, ska jag säga, historiskt? Det finns faktiskt ganska intressanta
fynd. Vi brukar ju prata om bankrupt, man är bankrutt. Det uttrycket kommer från det gamla Rom där en affärsidkare eller en butiksinnehavare som hade sin butik i en gata och som inte skötte sina betalningar fick se den här bänken som ofta var placerad utanför sin butik där man pratade med kunder och kanske förhandlade priser med leverantörer och så vidare. Den, om man inte kunde sköta sina betalningar så kom motsvarigheten till dagens kronofogdar i det gamla Rom och slog sönder bänken. Och bänk är ju bankus på latin och ruptus är sönderslagen. Så bankus ruptus, bankrupt. I England på 1700-talet så tvingades människor som låg efter med betalningar och var i skuld. De fick bära små gröna mössor som ett sätt att markera för omgivningen att akta dig för den här personen. Nu kan man ju undra, man kan se, ska jag säga, nödvändigheterna att ha någon typ av kontrollsystem för att varna för människor och företag som inte har haft förmåga att sköta sina betalningar. Det man kan invända mot det här, det är ju att det får allt för stora konsekvenser. Speciellt när det gäller unga människor som är i starten av sitt vuxenliv och ska etablera sig i yrkesliv och på bostadsmarknaden. Att sitter man med en eller flera betalningsanmärkningar, då är man på vanlig svenska uttryckt körd. Och det är ju 3 år under de här, ska jag säga, åren när man är mellan 20 och 30 år, det är en lång period och är man redan då från starten ska jag säga brännmärkt av en kredit, alltså en betalningsanmärkning, då är livet blir ganska svårt. Jag har i och för sig uppstått en alternativ marknad idag med banker som till exempel Bluestep och liknande som försöker kompensera som har en full kreditvärdighet. Vi får se vad som händer i den utvecklingen så småningom. Det jag vill fråga, eftersom vi har politiker här idag, det är om ska vi ha den här ordningen? Alltså att regering, riksdag och myndigheter inte har satt ner foten när det gäller att skydda människor, ska vi säga, förmåga att kunna fungera optimalt på de finansiella marknaderna, om vi uttrycker på det viset. Och ska vi ha den här typen av kontroll av medborgarna? Vi brukar prata mycket om framväxten av parallellsamhällen idag. Och här skulle jag vilja säga att det här är en form av marknadskrafternas parallella rättsskipningssystem som kastar en alltså väldigt skugga och en allvarlig skugga över människors möjligheter att kunna bli de här, ska jag säga, upplysta som kännetecknas av kloka val på finansmarknaden och liknande när vi arbetar med den här typen av repressaliesystem mot möjligheten att kunna etablera sig som vuxen. Tack. Stort tack, Rickard. Väl, minst sagt intressant att få djupdyka i betalningsanmärkningar. Och med den insikten i bakhuvudet så går vi raskt över till dagens första paneldiskussion. Och här kommer det gå till så att jag kommer lämna över ordet till våra deltagare i panelen. Och det kommer kretsa kring de frågor kring det vi har hört tidigare idag. Så den första jag vill lämna över ordet till är Gabriella Göransson, vice vd för UC. Och då vill jag fråga dig, vad tänker du när du hör nu Rickard beskriva hur de här 3 åren av betalningsanmärkning kan leda till att människor hamnar i en negativ trend som finansiellt invalida i ett slags parallellsamhälle? Och vad skulle en alternativ lösning kunna vara? Ja, men jag tänker att problemet inte är betalningsanmärkningarna. Tvärtom tycker jag att de fyller ett väldigt viktigt syfte. Att få en betalningsanmärkning är ju ingenting som sker över en natt, utan personen har ju fått väldigt många påminnelser från väldigt många olika instanser.
innan. Och om konsumenten då ändå inte betalar är det viktigt att kreditgivarna får den informationen inför eventuellt nya krediter. I syfte att skydda konsumenten från överskuldsättning. För jag skulle vilja säga att det är ett större problem idag att vi har många unga som är överskuldsatta. Det jag vill lyfta fram är istället behovet av att samhället underlättar för människor att bli skuldfria. Och därför vill vi på UC gärna se att återbetalningsreglerna till exempel vid kronofogdens indrivningar ändras så att kapitalskuld betalas före räntor och avgifter. Vi vill också att det införs till exempel absoluta preskriptionstider på konsumtionslån så vi inte får unga som blir evighetsgäldenärer. Och de två åtgärderna skulle inte bara hjälpa människor ut ur en skuldfälla utan också göra det mindre attraktivt för oseriösa kreditgivare att ge krediter till privatpersoner som då har hög risk att inte kunna betala tillbaka. Men det finns ju jättemånga olika saker som kan göras och vi på UC har jobbat för att regeringen ska tillsätta en bred statlig utredning som kan ge förslag på effektiva åtgärder i frågan. Stort tack. Jag hoppar raskt vidare över till Fredrik Christiansen, utbildningspolitisk talesperson på Centerpartiet. Rickard beskrev här att grunden till människors betalningsanmärkningar till stor del bygger på en bristande kunskap kring ekonomi och en begränsad förmåga att hantera sina pengar på ett klokt sätt. Vad saknar skolan idag för att kunna ge elever den utbildning som krävs för att de ska bli finansiellt självständiga? Ja, men supertack för både frågan och få ny kunskap om delvis områden som man inte vanligtvis kanske arbetar med inom utbildningsutskottet och utbildningsområdet. Jag tycker det finns flera delar och den bilden som målas upp här går också i linje med det som Skolinspektionen konstaterade i en granskning 2019 om att just privatekonomi behöver stärkas i hem- och konsumentkunskapen i skolan för att elever saknar färdigheter och förmåga just att hantera krediter, lån och liknande och att det får för lite utrymme i skolan. Så där ser jag skolan som en viktig plats att faktiskt i de utbildningsformer som finns och inte minst inom hem- och konsumentkunskapen att faktiskt stärka förmågorna när det gäller privatekonomi. För det är ju en viktig del i hela ens liv senare att faktiskt kunna hantera sådana frågor som ibland kan vara komplexa, men har man också kunskapen så kan det också underlätta i ens framtida val. Tack snälla. Nästa fråga är till dig, Per-Olof Lind, enhetschef på skuldsaneringsenheten på Kronofogden. Du som har en lång erfarenhet av arbete kretsat kring just skuldsättning hos unga. Vad anser du är lösningen för att minimera ungas risk att hamna i skuldfällor? Och hur kan olika aktörer samverka för att vi ska vända den här trenden? Ja, tack för det. Vi ser ju faktiskt en väldigt kraftig ökning av unga personer som söker skuldsanering. Och för oss är det tydligt att många hamnar i våra register faktiskt på grund av okunskap och dålig ekonomisk uppfostran. Dagens ungdomar får pengar men ingen utbildning eller väldigt dålig utbildning. Utbildningen i skolan skulle kunna förbättras och framförallt tror jag det är väldigt viktigt att den börjar redan i unga år. Alltså jag tänker då på tredje, fjärde klass och få igång den biten. Och privatekonomi bör då vara ett eget ämne. Vi ser att många unga saknar ett socialt nätverk där man kan få råd och stöd inför sina ekonomiska val. Ett skyddsnät i form av ekonomikunskaper och kompetens kring vad man kan vända sig, till exempel till budget- och skuldrådgivare, kommer att bli helt avgörande för de unga. Jag tror även att kreditbedömningarna behöver bli bättre. Enkla saker som att det ska finnas krav på att unga låntagare alltid bemöts med god information om riskerna. Till exempel varningstexter och olika kontrollfrågor vid kreditgivning. Ett gemensamt skuldregister är en annan bra lösning. Dels blir kreditbedömningen bättre och dels får låntagaren en samlad bild över sin ekonomi. Alla tjänar på att samverka kring de här frågorna och att få goda betalare under lång tid istället för dåliga betalare. Det är viktigt att alla parter har en gemensam bild av läget som faktiskt är problematiskt och tillsammans kunna ta fram åtgärder för att minimera riskerna. Min uppfattning är faktiskt att viljan att förändra läget finns hos många, såväl hos myndigheter som hos privata aktörer, så förutsättningarna är goda. Och samverkan är ju betydligt bättre än tvångsåtgärder.
Tack. Samverkan är bättre än tvångsåtgärder. Lars Pyss, riksdagsledamot utbildningsutskottet Moderaterna. Vi har fått beskrivet att det finns tydliga grupper i samhället som har en ökad risk för att hamna i skuldfällor, varav en av den gruppen är unga. Vad anser du är orsaken till att unga är en riskgrupp och vad kan göras för att förändra det? Tack Sofie. Alltså med själv förflutet från finansmarknaden, både aktie- och valutamäklare, så är det här ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat, för jag ser att det finns, jag kan se på mina egna barn som är 20 och 22 snart, att det finns mer att göra på det här området. Och jag instämmer med både Pellös och Fredrik säger att vi kan göra mer på utbildningsområdet. Och det har vi själv motionerat om från Moderaternas sida. Men jag tror att den grundläggande problematiken är tanken om egenansvar. Och jag hävdar att det här genomsyrar liksom hela vårt system eller det offentliga. Att vi förlitar oss till väldigt stor grad på att det offentliga ska säkerställa och ta hand om oss om det fallerar på något sätt. Och det här är jättebra i grunden för att man ska ha en trygghet. Men vi dimensionerar systemet utifrån den allra svagaste länken. Och det är då det blir ett problem. Om det är så att vi ska dimensionera systemet utifrån från liksom normalpersonen. Och sen ska vi ha ett system som tar hand om de svagaste i samhället. Men utbildningen och tanken om att vi har ett eget ansvar att både lära oss och sätta oss in i frågor, den lyser väldigt ofta med sin frånvaro. Och jag ser det på en mängd områden. Man kan dra paralleller in till väldigt mycket mer annat än ekonomi. Sen tror jag inte att det egentligen är en ny företeelse att unga är dåligt insatta i ekonomi. För att alltså det är bara att inse. Man lär ju sig faktiskt en del genom att man blir äldre. Men det innebär ju inte att de ska vara helt oförberedda på vad det innebär att ta en kredit eller att göra ett köp som på något sätt involverar en skuldsättning. Så att där, det är utan tvekan så att vi kan göra mer på det här området. Men vi måste angripa roten till det onda. Och det är det att få människor att inse att man har ett betydligt större ansvar för sin egen framtid. Och inte förlita sig på att systemet ska lösa det. Så, tack. Tack snälla. Nästa fråga riktar jag till dig, Mats Persson Bergus, country manager för Sverige på Lunar. Rickard Ahlström beskrev ju, eller han ställde sig här frågande kring om det är rimligt att betalningsanmärkningar sitter kvar i 3 år även fast skulden är återbetald. Hur tänker du kring det här? Är det rimligt? Ja, hej Sofie, hej allihopa och tack för inbjudan. Jättetrevligt att vara här. Hör ni mig? Superbra. Jag tror att vi ska ta och reda ut lite grann några missförstånd i diskussionen och sen ta just det här med betalningsanmärkningar. Jag tror i första hand så vill jag ta lite grann public service-principen här. Att UC är ju ett av flera privata kreditupplysningsföretag som vi har i Sverige. Det är sålt till ett finskt bolag och sen sålts vidare, som Gabriella också känner till självklart. En betalningsanmärkning får man hos Kronofogden och sen blockas den upp av en av de här privata kreditupplysningsföretagen där den finns tillgänglig till olika kreditgivare för att kunna göra en kreditbedömning som man i linje med den lagstiftning som finns gör sett till helheten i konsumentens återbetalningsförmåga och förmåga att hantera skuldsättning, just för att minimera det problem med överskuldsättning som vi pratar om. Sen kan man väl säga så här, att när jag har jobbat med konsumentkrediter i Sverige de senaste 10 åren så är ju det här en parameter som kreditgivare använder för att bedöma om en individ har möjlighet och återbetalningskapacitet att kunna ta ett specifikt lån. Men det är bara en parameter. Jag tror att beskriva någon som har en betalningsanmärkning som körd i den bemärkelsen tror jag det är ett väldigt hårt språkbruk. Därför att jag tror att det är viktigt för en väl fungerande kreditmarknad, som jag skulle säga att vi till väldigt stor del har i Sverige, har god tillgång till information för alla parter, både till konsumenten men även för kreditgivaren. Det är kreditgivarens uppgift att säkerställa att en person som inte har
en möjlighet att betala tillbaka eller som inte har råd att ta en specifik skuld inte har möjlighet att ta det lånet. Här i Sverige är det unikt. Vi har en fantastisk bredd i den information som finns tillgänglig via UC och andra kreditupplysningsföretag. Och med ett visst undantag. Och just den här goda informationen är den som möjliggör att man till allra största del inte ger ett lån till en person som i det här fallet kanske har en dokumenterad ett dokumenterat problem eller en dokumenterad problemställning med att faktiskt hantera kredit. Jag har varit med om väldigt få fall där man har en individ där man säger att den här personen skulle haft ett lån, och har sett väldigt, väldigt många fall där man istället säger att här är ett stort antal individer som kanske inte alls skulle ha ett lån. Så jag tycker det är väldigt bra att vi har en god tillgång på information på kreditmarknaden för att säkerställa att man kan ge lån till just de individer som har möjlighet att faktiskt betala tillbaka en sådan skuld. Sen ska man väl tillägga, precis som tidigare talare var inne på, att vi saknar en komponent som man har infört exempelvis i Norge bara de senaste åren, som är ett specifikt skuldregister där man samlar information kring konsumentens totala skuldsättning och ger den informationen både till individen men också till företag. När en person söker om ett lån så kan ett företag ta en helhetsbedömning om okay, vilka andra skulder har den här specifika individen, och finns det faktiskt en möjlighet för den att skuldsätta sig ytterligare, eller vore det olämpligt för att då blir personen i fråga överskuldsatt. Så jag skulle vilja säga att det är väl i så fall den luckan som vi har på marknaden. Ju mer information som finns tillgängligt, desto bättre. Stort tack. Nästa fråga riktar jag till dig, David Sandström, marknadschef på Klarna. Forskaren Niklas Arvidsson beskrev ju att Sverige är nästintill ett kontantlöst samhälle och att det ständigt kommer nya innovativa betalningslösningar, lånemöjligheter och investeringsalternativ. Men vem bär då ansvar för att utbilda invånarna i den finansiella transformation som vi är inne i, och vad behöver göras för att unga ska få tillräckligt med kunskap för att de ska kunna hantera sina pengar på ett klokt sätt? Mm. Jag tror det är ju givetvis en fråga som inte har... Och jag säger som alla andra, tack för att jag blev inbjuden och sånt. Men det är givetvis en fråga som inte har ett enkelt svar, tycker jag. Speciellt då digitaliseringen och internet innebär ju att det finns otroligt mycket information. På ett sätt finns det ibland lite information om de här tjänsterna. På ett annat sätt så är ju liksom internet byggt för att vara liksom högborgen för transparens och information. Men jag tror att man får bryta ner det här i lite olika komponenter. Så som jag ser på det så finns det ju vissa basala kunskaper kring ekonomi, hur liksom saker funkar, ränta på ränta, grundläggande kunskap för att kunna fungera i samhället. Det tycker jag att skolan, staten och oberoende aktörer ska tillhandahålla. Givetvis hjälper privata aktörer gärna till, så som Klarna, men jag tycker inte att det ligger på vårt ansvar. Sen finns det givetvis information om tjänster för att sen liksom hantera sin privatekonomi. Det tycker jag kunderna i dagsläget gör ganska bra själva. Jag tror inte att vi ska underskatta förmågan för kunderna att faktiskt dela information, prata om olika tjänster, läsa på om olika tjänster, forum, middagar, alla sådana delar för att faktiskt mellan varandra dela information om tjänster och faktiskt testa lite olika tjänster. Det är såklart att det finns vissa saker som är stora, svåra beslut där det är svårare att testa, men för många digitala tjänster så tycker jag också att det är mycket upp till kunderna själva att testa. Testa hur Swish funkar, testa hur Klarna funkar, testa hur någonting annat funkar och se vem lever faktiskt upp till det kundlöfte man har. Så det är lite olika nivåer där. Sen finns det givetvis saker som faller mellan stolarna här, och där tycker jag att lagstiftning och reglering behöver kliva in tydligare. Det som inte kan lösas med basala kunskaper eller med digitala tjänster där ute. Och jag tycker, trots att vi pratar väldigt mycket om unga givetvis, för att det är på många sätt en riskgrupp, så finns det någonting intressant med att se på exempelvis målgruppen unga tjejer, som faktiskt, det ser vi i vår data, får färre betalningspåminnelser än någon annan manlig motsvarighetsmålgrupp, så att säga.
Och det tror jag beror på att man faktiskt är väldigt duktig på att använda digitala tjänster. Det finns en mängd olika digitala tjänster även bortom Klarna som gör det lättare att få en överblick över sin ekonomi, sätta sig in i sin ekonomi. Det finns, så här, jag tycker att det finns stora ljuspunkter även i den unga målgruppen och med digitaliseringen som jag skulle vilja lyfta fram. Så att vi inte bara pratar om unga som att de inte förstår någonting om en ekonomi och att det är liksom helt handfallna i den här frågan. För så är det faktiskt inte. Stort tack. Jakob Forssmed, ekonomisk politisk talesperson för Kristdemokraterna. Vi hörde hur Niklas talade om e-kronan som en lösning att digitalisera Riksbankens pengar. Finns det ett behov av den här digitala valutan och hur kommer den i sånt fall stå sig gentemot kryptovalutor och vilka skulle gynnas av den? Ja, först tack för möjligheten att lyssna på alla de här intressanta både panelisterna och inte minst föredragen. Väldigt lärorikt och intressant. Ja, den här frågan om e-krona, den är ju ganska mycket i sin linda. Riksbanken driver ett sånt här projekt som jag tycker är bra att man gör. Men vi i finansutskottet har ju satt lite klackarna i backen och sagt att det här behöver utredas bredare. Nu sitter ju också en utredning och tittar aktivt på vilken funktion skulle en e-krona kunna fylla på betalningsmarknaden. Och man kan ju konstatera att vi har liksom för svag bankkonkurrens i Sverige. Och kryptovalutor är ju mer decentraliserade än liksom traditionella valutor som också har gynnat bankväsendet på det sättet att det har krävts en tredjeparts verifiering av transaktioner. Och lite beroende på hur e-kronan utformas så kan ju det där också förändra hur bankverksamhet kan bedrivas i Sverige. Så att det där är ju väldigt, väldigt intressant. Samtidigt är det ju viktigt att betalningsväsendet är mycket, mycket stabilt. I kriser så behöver vi stabilitet, vi behöver garanter. Vi behöver väldigt mycket skydd runt omkring vårt betalningsväsende. Så jag tycker kanske inte man ska dra för stora paralleller till kryptovalutor. De fyller ju en annan funktion, de är privata initiativ. Jag tror inte att e-kronan ska ses liksom som en konkurrent till det, utan snarare som någonting som tar vid där traditionella kontanter inte längre fungerar i händelse av kris, till exempel när Riksbanken ska distribuera ut pengar. Då skulle e-kronan kunna fungera i ett sånt läge. Men det här är ju en otroligt spännande utveckling och väldigt, väldigt intressant, och att Sverige ligger i framkant här när det gäller en centralbank som driver detta, och också att vi har en utredning på plats som tittar på det här är ju också väldigt bra. Sen vill jag också gärna säga någonting om det här med skuldsaneringsproblematiken. Från Kronofogden sa man att samverkan är bra, tvångsåtgärder är mindre bra. Jag tror att det behövs lite mer tvångsåtgärder mot oseriösa kreditgivare. Jag tycker att för många hamnar i klorna på de här. Jag tycker att det är liksom otillständigt att man marknadsför sig genom att hävda att vi tar inte ens kreditupplysningar hos UC. Går du via oss så kan du söka massa lån samtidigt hos olika aktörer. Att det här betalas ut mycket snabbt, att det kan betalas ut på nätterna samtidigt som folk sitter och köper kryptovalutor eller är aktiva på kasinon eller vad det nu är. Här måste vi göra någonting från politikens sida. Och ett centralt skuldregister är ett sådant nödvändigt steg, tycker jag. Jag tycker också att man ska stänga möjligheten att faktiskt betala ut krediter sena kvällar och nätter. Tack snälla. Jag går raskt vidare över till Shoka Orhan, sparekonom på SPP. Niklas beskrev hur det finansiella landskapet är i en ständig förändring och att det därmed öppnas nya dörrar för att spara och investera sina pengar. Vad gör den här innovationen med människors sätt att se på vad pengar och sparande är? Och vilka möjligheter och risker ser du med övergången från kontanter? Men vi har ju pratat i termer av både konsumtion, kreditgivning och sparande såklart, och den finansiella landskapet har ju förändrats delvis på grund av liksom den innovation och teknik som har tillkommit, men också till stor del för mig som pratar väldigt mycket pensioner, investeringar och långsiktigt sparande, just det här med att vi befinner oss i en lågräntemarknad. Så att det är klart att det, att vi idag befinner oss i ett forum där man där stor del av vår konsumtion sker kontantlöst, skapar ju såklart problematik för många där väldigt mycket är digitalt, där mycket sker väldigt spontant och irrationellt.
Tittar vi däremot på andra sidan, och samtidigt så skapar det ju, effektiviserar ju det, och liksom jag som har jobbat på bank under många år har ju liksom kunnat se den övergången och vad det gör för skillnad. Tittar man på den enskilda individen så har ju samtidigt det här liksom, med den förändringen i det finansiella landskapet, lett till att vi får andra typer av innovation och andra typer av förfrågningar kring till exempel om man pratar klimatfrågan, och jag som pratar väldigt mycket kring till exempel hållbara investeringar, att vi ser att till exempel lösningsbolag och innovationen där och den typen av investeringar och efterfrågan på den typen av investeringar har ökat. Så man har liksom fått ett skifte i synen på vad investeringar kan vara, men också man har också sett ett skifte i efterfrågan på hållbar innovation och mer klimatteknologi och som sagt lösningsbolagen och egentligen i linje med klimatmålen. Sen var vi inne och har pratat väldigt mycket kring det här med kreditgivning och e-pengar och så vidare. Och då var det någon som pratade just det här om vi ska prata om förändringen och sparbeteenden. Såklart att i takt med att vi tar mer krediter så ändras också vår syn på sparandet och hur vi, vilka risker vi tar. Vi ser ju mer och mer en efterfrågan kring till exempel det här med att investera i bitcoin. Vi ser ett beteende där binära optioner eller olika typer av spelorienterade investeringar efterfrågas från dagens investerare, framförallt unga investerare, kanske till och med samma unga investerare som tar dyra krediter för att investera på aktiemarknaden, vilket vi nyligen också har fått se rapporter kring. Så att det finns stora fördelar och nackdelar med den innovation och den förändring vi ser, vilket skapar incitament och underlättar till exempel det här långsiktiga pensionssparandet som jag har pratat så mycket om, är rent beteendeekonomiskt svårt att visualisera, och då kan man använda det istället som en nudge och få stöd i tekniken. Men det finns också en baksida av detta som ändrar både beteendet i konsumtion, kreditgivning, men också efterfrågan på vad vi investerar i. Tack så mycket. Agata Janisewska, Head of Education på Gimmi. Niklas började sin föreläsning med att beskriva hur vi måste förstå alla olika delar i det finansiella landskapet för att kunna förstå hur landskapet hänger samman och hur det förändras. Men hur ska utbildningen i privatekonomi se ut om det hela tiden kommer nya delar i det finansiella landskapet? Och hur kan samhället samverka för att nå ut med den här kunskapen? Jo, jag tror att som med all annan utbildning så behöver man först och främst förstå vad som krävs för att ta till sig informationen. Vilka basic skills man behöver för att få det att fungera. Och för ekonomisk utbildning verkar det vara som att problemlösningsförmåga och klassiskt kritiskt tänkande är väldigt, väldigt viktigt för att kunna ta riktiga beslut tillsammans med informationen man har. Så för det första så tror jag vi behöver få en bättre förståelse vad en bra finansiell utbildning faktiskt är och vad den innehåller. Sen måste man bygga en dynamisk utbildning som är relevant för målgruppen. Som till exempel om man tänker på matematiken, man pratar ofta i första klass om äpplen och päron. Skulle det inte finnas några äpplen och päronträd i världen kvar så är det inte ett relevant exempel. Man måste ta det som faktiskt finns och används. Därför behöver det vara dynamiskt och inte stagnant, utan använda det som finns idag och det som kommer. Vad kommer barn och ungdomar behöva veta när de blir vuxna? Man måste se lite framåt och försöka förutse helt enkelt vilka kommer behoven vara när de blir vuxna, inte vilka behov har vuxna idag. Och så tror jag att den kunskapen behöver komma från alla, för att vi alla aktörer har olika insynspunkt och kunskap, och går vi samman eftersom det finns både ansvar och egen intresse hos alla för det här, så går vi samman så kan vi få en mycket bredare bild och kan bygga någonting som faktiskt gör skillnad. Tack så mycket. Joar Forssell, riksdagsledamot i näringslivsutskottet, Liberalerna. Jag vill avsluta med samma fråga som jag ställde till David.
Forskaren Niklas beskrev att Sverige är nästan till ett kontantlöst samhälle och att det ständigt kommer nya innovativa lösningar. Men vem bär ansvar för att utbilda invånarna i den finansiella transformationen och vad behöver göras för att unga ska få tillräckligt med kunskap för att kunna hantera sina pengar på ett klokt sätt? Tack, och mitt svar blir ändå lite likt de här tidigare svaren om skolans roll. Men med lite fler nyanser, eller lite, jag vill lägga till några nyanser så att säga. Jag håller med om mycket av det som har sagts. För det är klart att skolan behöver ju utbilda i de här generella kunskaperna. Precis som vi har varit inne på här tidigare så handlar det om kritiskt tänkande. Hur ränta på ränta fungerar eller den typen av mekanismer och den typen av färdigheter som man behöver oavsett så att säga vilka tjänster som finns. Jag tror att David sa här tidigare att från Klarna att man inte ska underskatta konsumenter. Det håller jag helt med om. Jag tror också att man inte ska överskatta politiken. Därför att vi kan inte från det offentliga sida hänga med i precis allting hela tiden. Och det är omöjligt att ge en utbildning i alla detaljer som kommer krävas i framtiden. Den utbildningen behöver man tillskansa sig som konsument i samråd med såklart myndigheter, men kanske framförallt marknadsaktörerna och de tjänster som finns. Men man behöver ju verktyg för att kunna hantera det. Och det handlar ju om kritiskt tänkande. Det handlar om grundläggande sakkunskap som flera varit inne på här tidigare. Och det handlar ju precis som din fråga implicerar om att den här utvecklingen går för fort så att den kunskap man får riskerar att bli obsolet om man inte fokuserar på grunderna. Sen så ska vi känna till också att det är framförallt i samhällskunskapsämnet som privatekonomi finns med idag i läroplanen. Och det är också välkänt också att samhällslärare ofta, om de får säga vad de mest tycker om och är mest bekväma med att undervisa kring, så hamnar ekonomi väldigt, väldigt långt ner på den listan. Så jag tror också det handlar om att ge samhällskunskapslärare en större kunskapsbas helt enkelt och större självförtroende i det här undervisandet. Sen så tror jag också att det behöver ske tillsammans återigen med i samröre med och i en dynamisk samröre med både marknadsaktörer och myndigheter. En sista sak som jag vill säga där är också att jag tror att, för nu pratar vi väldigt mycket om risk och risk för de personer som inte klarar av att hantera de olika finansiella instrument och så vidare. Vi pratar om betalningsanmärkningar med mera. Det är en jätteviktig diskussion och vi kommer fortsätta ha den under den här dagen idag. Jag tror också att det finns en risk att vi som är med i det här panelsamtalet kanske och vi som lyssnar på det här och vi som är intresserade för de här frågorna kanske själva också är personer som sparar. Men det finns en risk på längre sikt att det blir en klyfta mellan människor som har gått in och börjat spara och använda olika instrument tidigt och de som inte har gjort det. Och den klyftan kan komma från vilken bakgrund man har, vilken föräldrar man har, vilket självförtroende man har när det gäller ekonomiska frågor hemifrån från början. Och jag tycker också att vi behöver ha en skola som gör att man får självförtroende och får de verktyg som behöver för att kunna komma igång med sitt sparande redan i tidig ålder. För vi vill inte ha en situation där vi i framtiden har en klyfta som har växt mellan de som har sparat och de som inte har sparat, så att säga. Tack så mycket. Och med de orden så vill jag avsluta den här paneldiskussionen. Och jag vill också påminna om, jag ser att det har redan skett nu, men om chatten som vi har här vid sidan av, där ni jättegärna får ställa era frågor till de som medverkar idag. Vi har pratat mycket om skola, så att nästa talare blir väldigt lämpad, måste jag säga. Det är Elina Larsson, filosofidoktor och forskare och även hem- och konsumentkunskapslärare. Och ett extra stort tack till dig, Elina, då jag vet att du har en pågående lektion i hem- och konsumentkunskap just nu. Men varmt välkommen upp på scenen. Tack så hemskt mycket. Säger jag som alla, jag är väldigt glad för att få vara med. Och jag har kanske några svar, men kanske inte en massa verktyg. Och jag tänkte att jag kan börja dela här på en och samma gång. Här. Så, delas min skärm nu? Det gör den. Ja, jättebra. Och då
Jag har ett projekt som jag har börjat och det är en forskningsprojekt. Lärarstiftelsen till exempel är med. Och det här är något sånt som är ämnesöverskrivande projekt. För att ge mer möjligheter för dagens ungdomar att lära saker. Men om jag då går... Varför flyttar jag den här då framåt? Jag kan inte... Där kanske. Så. Bakgrunden till hela det här. Varför har jag skapat ett sånt här projekt? Varför pratar jag om det här? Jo, för att jag tycker att det är väldigt viktigt att vi får likvärdig undervisning i hela Sverige för eleverna. Plus att det ska vara ämnesöverskridande väldigt gärna för att timmarna är knappa inom hem- och konsumentkunskap. Och sen min grundbakgrund till det här är att jag kommer lite utifrån till frågorna för att min utbildning kommer från Finland. Jag har disputerat i två olika ämnen och har behörigheter som svensk lärare i ganska många ämnen. Och är aktiv inom hem- och konsumentkunskapslärande, både internationellt och i Sverige. Så jag är mitt i smeten även om jag kommer utifrån. Och sen har jag lite åsikter om det här att hur vi ska lära de här eleverna så bra som möjligt. Och vilka möjligheter har vi till det här att vi är så likvärdiga som möjligt gentemot att erbjuda dagens ungdomar det de ska veta om konsumentkunskap och ekonomi. Och det här globala brödet, jag kommer inte att gå mycket in på projektet för att jag berättar om grunden. Och utifrån det här perspektivet att hur ska vi lära de här ungarna dessa kunskaper. Det här projektet har det att göra att vi måste ge de här praktiska kunskaperna inom vardagsekonomi, hälsa och miljö för våra unga, den generationen som håller på att växa till. Och det är viktigt både för individen och samhället. Och det är som ett faktum som har vi kommit konstaterat här ett par gånger. Vi når hela generationer via skolan. Och nu pratar jag, jag hade årskonsklass med 20 år innan och nu har jag 6 år. Och dagens deal var att de ska prata om sparande. Och det är inget lätt begrepp för dem. De oftast förstår inte varför man ska spara någonting. Och nu håller de på att göra lite kladdkaksmuffin så att de får massor med protein i sig och så vidare. Men de ska få kunskaper. Och nu går vi in på det här. Vilka ämnen lär konsumentkunskap och ekonomi, privatekonomi? Jo, nu pratar jag om från 7:an till 9:an. Och då är det här delat till samhällskunskap och hem- och konsumentkunskap. Inom samhällskunskapen så är det en tiondel ungefär av kunskapskraven och centrala innehållet. Och då är det utifrån välfärdsstrukturer och hela samhället. Sen är det utifrån lärarna vad de vill ta upp. Men det är bara en liten del av det hela. Hem- och konsumentkunskap däremot. Vi har tre stora delar där en del är konsumtion och ekonomi. Där ingår en hel del. Och nu går jag inte igenom allting. Jag försöker vara väldigt effektiv. Men att ni förstår vad vi pratar om. Vi ska lära eleverna. Det är enligt Skolverket och Utbildningsministeriet som har bestämt de här väldigt viktiga delar. För det första, mat, måltider och hälsa. Hur ska de bli medvetna om olika hälsofaktorer plus att de kan använda alla metoder, verber i köket så att de blir masterchef i sin vardag sen när de börjar bli unga vuxna. Det ska de kunna. Sen kommer vi till den här stora delen av konsumtion och ekonomi. Det är väldigt många fina punkter som de ska lära. De ska lära handla över nätet, låna pengar, handla på kredit, avbetalning, abonnemang. Då ska de kunna förstå konsumtion, budget, hur håller man hushållsekonomin i ordning. Inte minst konsumenternas rättigheter och skyldigheter. Där kommer hela lagstiftningen, konsument, köplagen, tjänstlagen, allting. Sen kommer vi till reklamens och mediens påverkar, att hur det påverkar individerna och hur vi börjar konsumera över gränser eller rimligen hur man ska konsumera då. Och sen ska man kunna jämföra olika produkter, tjänster och
kryptovalutor och jag får många gånger frågor, vilken fond är bäst att spara i? Ska man köpa aktier? Om man ska köpa aktier, vad man ska göra? Så det är väldigt brett. Och sen sist men inte minst, miljö och livsstil. Hur ska vi hantera olika råvaror? Hur ska vi hålla på med praktiskt med olika råvarorna? Hur ska vi då jämföra olika produkter utifrån att hur vi antingen skadar eller skapar tillfällen i naturen och i det här kretsloppet? Och vad har vi för tid för detta? Jo, det finns hela 82 timmar för alla de här årskursen, för alla den här informationen som vi ska ge till eleverna. Om man jämför med matematik med 400 timmar. Och sen är inte sidan om helt och hållet. Det där är utifrån vad man vill ge eleverna, så ledningen i skolan kan bestämma hur man lägger de här timmarna i schemat. I vissa privata skolor så kanske hyr man en hemkunskapssal för 2 veckor. Och då kör man hela det där 82 timmar som de eleverna skulle få under årskurs 7, 8 och 9. I bästa fall så har jag räknat att det är ungefär 14 lektioner per år per elev. Och då ska all det här kunskap kunna föras. Allt från att göra en fin brunsås och till att man jämför olika produkter på priser och lån. Och så tänker vi så här, varför är det så? Jo, det finns vissa bakgrundsliggande beslut. Friskoleformen gör också att man får tolka lite som man vill, plus att jag gjorde en studie här förra året om hemkunskapslärarnas arbete och ramfaktorerna tillsammans med Lärarförbundets nationella nätverk för hem- och konsumentkunskapslärare. Och det kom fram att över hälften av de här nästan 400 verksamma hemkunskapslärare anser att de har inte tillräckliga resurser eller ramar för det själva arbetet som de håller på med för att kunna undervisa i alla de här delarna på ett ordentligt sätt. Så det saknas värdesättning för det här ämnet. Det är väldigt få som vet vad vi håller på med, att ekonomin är en tredjedel av den här kunskapsbasen som vi ska ge till varje elev. Och där kommer då den här likvärdigheten. Har vi någon likvärdighet i det här ämnet idag? Nej, det har vi inte. Så vi har ingen helhetsförståelse heller att hur viktiga de här vardagskunskaper är. Vi bakar inte bara bullar, även om det blir kladdkaksmuffinsar precis där sidan om mig. Så jag anser att via mitt projekt och arbete, så vi har ett gemensamt ansvar att ge ungarna en ordentlig kunskapsbas inom vardagslivet. Och sen har jag lånat där lite vad Skolverket skriver och så. Men inte minst i de här områden, 6 stycken tunga områden som är viktiga och eleverna är vetgiriga. De vill lära dessa saker. Och vad har jag kommit fram till? Timplan. Vi behöver timmar. Kanske kommer ett par stycken till efter den nya revideringen. Men det är bara några. Ramfaktorerna måste ändras på något vis. Och samarbete som vi har pratat här tidigare. Det måste skapas mer utrymme för olika typer av samarbeten. Sen här satte jag upp det, det är på individnivå, samarbete som min projekt då, det är på individnivå, gratis material för lärare och kanske skapa det med andra aktörer. Sen lokal nivå, man måste förstå saker kommunalt i skolledningen och så, och sen nationellt. Det är regelverket man måste titta, det är hur man uppskattar till exempel ämnet så att den får det utrymmet som den behöver, som den ska ha enligt det vad man har gett för ämnet för viktigt syfte. Och sen det här globala brödet. Ja, det är ett projekt som ger gratis material via nätet till alla lärare så att man behöver inte planera någonting. Man kan gå in och kolla, skriva ut och sen samarbeta och slå ihop vissa delar, till exempel matte och SO och så vidare. Och då kommer det att finnas material som går enligt Skolverkets ramar då.
med bedömning och så vidare. Och sen där ett exempel då, SO, matematik och hem- och konsumentkunskap. Hur sparar man? Vilka, där kommer matten in, där kommer SO in och där kommer hemkunskapen in. De här kunskapskraven kan man binda ihop. Man kan använda lektioner. Men det här är inte som en bra helhet om man tänker framtiden. Där tänker jag att timplan kan ökas. Jag säger att jag kommer från Finland. Där har man redan kurser i gymnasienivå. Hemkunskap kan man lätt ha en kurs obligatoriskt i gymnasienivå. Där man går igenom en gång till så att man får kunskaperna. Dock säger jag inte att det ska inte gås igenom i nian till exempel. För att alla ska få den kunskapen. Alla kan inte gå till gymnasium. Ramfaktorerna i själva ämnet, en viktig bit att förbättra. Samarbete, givetvis på det här sättet så gör vi skillnad. Sådana här träffen och möten, vi skapar något nytt och det är riktigt bra. Och sen mer forskning som jag försöker bidra här och med olika projekt. Men det skapar också förståelse för ämnets vikt och det att vi uppskattar vardagen. De här vardagsval som vi gör varje dag, vi går till en affär, handlar något, jämför priser, jämför produkter. Då är vi inte så mottagliga för skojeri när vi vet om reklamationsrätt, när vi vet om att vi kan kräva som konsumenter vissa saker. När de lär det redan nu som de är små där att okej, spara kanske innebär att jag kan vara duktig i min vardagsekonomi. Vad betyder det? Så det är de egenskaperna som jag ger. Ursäkta, gick lite över tiden. Jag hade så mycket att säga. Det var allt. Det går bra. Och tack så snälla för din presentation. Nu så lämnar jag över ordet till dig, Gina Pari, som kommer prata om ett ämne som vi har redan berört idag. Kryptovalutor. Välkommen upp på scenen. Så, hör man mig nu? Jajamän. Jag verkar inte kunna dela min presentation. Jag har fel systempreferenser, står jag. Jag undrar om du kanske kan dela den åt mig, Sofie. Under tiden kanske jag bara ska berätta lite kort. Jag tycker att det är väldigt roligt först och främst att få vara med här. Jag är client director på ett företag som heter Safello. Vi är en kryptomäklare. Och jag har varit involverad i allt som har med kryptovalutor att göra sedan 2018. Jag startade två initiativ. Det ena för att främja kunskap inom decentraliserad teknologi eller distributed ledger technologies. Och i det här så finns det ju olika typer av blockkedjor, bland annat publika blockkedjor som till exempel Ethereum och Bitcoin. Men sen så finns det givetvis även privata initiativ som då har utvecklats av en rad olika företag som ser fördelar med den här teknologin. Det jag vill prata om idag är att jag tror att den allmänna synen för kryptovalutor är ganska negativt, för att säga minst sagt, och kanske inte så diversifierad. Vi har för närvarande... Ja, perfekt. Kan visa den första, det vore toppen. Den inkluderar decentralisering. Tack. Det finns idag ungefär 10 000 kryptovalutor. Man kan segmentera dem här på olika sätt. Jag vet att jag tror att Niklas tog upp stablecoins. Det finns utility tokens, det finns alla möjliga kryptovalutor. Och det totala marknadsvärdet idag uppgår till ungefär 1,8 biljoner dollar. Och det här är en fördubbling mot vad det var för 3 månader sedan. Det sker extremt mycket och jag vet att media belyser bitcoin väldigt ofta, vilket jag tycker är lite tråkigt. Bitcoin-dominansen för den här marknaden ligger på ungefär 40% idag. Den fluktuerar såklart mellan 40-60% beroende på hur marknaden ser ut överlag och vad det finns för strömmar rent teknologiskt, men även acceptans och så vidare. Och som vi kan se här så finns det 1,7 miljarder människor som saknar kreditvärdighet. Jag tror att det här kommer att öka. Och vad vi har tagit upp idag generellt är problemet med att allt fler unga personer inte har någon möjlighet att kanske göra de bästa besluten vad gäller det som kommer att påverka deras kreditvärdighet. Så att globalt sett så är det ett väldigt stort problem. I Sverige kanske inte på samma sätt.
Men om 11% av personerna under 25 år har någon typ av betalningsanmärkning, och det här framgår av en rapport som Inkasso tog fram, så tror jag att det här inte kommer att bli bättre nu efter pandemin. Och om man tittar på Sverige som har tjänster som bland annat, kan ta nästa då, som heter kreditvärdighet i en värld präglad av överkonsumtion. Så att det vi ser är ett problem som kommer att påverka även Sverige. Och i Sverige så har vi en samordnad monetär politik. Vi har en möjlighet att använda Swish, vi använder bankgir och så vidare. Många länder där kryptoanvändandet har blivit stort har inte den här plattformen på ett tekniskt plan eller på ett politiskt plan funnits. Vilket gör att till exempel länder som Nigeria använder kryptovalutor till en, jag tror att det är 23% om man tittar på nästa slide. Ja, exakt den efter. How common is crypto? Så att vi ser ju att det finns en extremt hög korrelation genom att använda kryptovalutor som värdebärande. Som till exempel Zcash, det finns en kryptovaluta som heter Dash som används väldigt mycket i Venezuela till exempel. Och sen så har vi värdebevarande då som till exempel Bitcoin. Och möjligtvis i framtiden även Ethereum beroende på hur den utvecklas och skalar tekniskt nu efter en större implementering på teknisk plan som kommer att ske i juli. Och anledningen till att jag tar upp det här, och det kan tyckas väldigt rörigt där, för att jag tror att vi nu i Sverige lever det är ett högteknologiskt samhälle, det är extremt innovativt. Vilket även gör att alla de här olika fintechföretagen som utvecklar tjänster gör det på ett väldigt algoritmiskt sätt. Vilket innebär att många av de här besluten som tas vad gäller kreditvärdighet för unga idag, de tas fram av algoritmer. Och faran med detta är att om några år, när samhället har förändrats ganska markant, och det ser vi redan nu med kryptovalutor, att det finns en högre acceptans, men det finns även en ökad förståelse kring fördelarna. Och vi då har en allt större växande del av vår befolkning som inte kommer att ha kreditvärdighet, så kommer de inte att kunna ta vara på inte bara vårt finansiella system, men de kommer inte att kunna investera, de kommer inte att kunna utveckla sig finansiellt i våra samhällen. Och då tror jag att det kommer att finnas en möjlighet med kryptovalutor. De här kryptovalutorna kan bli en bro mellan det gamla och det system som håller på att utformas idag. Därför tror jag att det inte gagnar någon att se det som någonting negativt eller att reducera det enbart till bitcoin och till högvolatila digitala tillgångar, utan att det faktiskt finns fördelar. Kryptovalutor idag som till exempel Social Plastic som faktiskt startas av NGOs, de använder ju det tekniska till exempel i Ethereum-plattformen för att kunna skapa en token som sen kan användas mot att man lämnar in plast och sen så får man krypto tillbaka. Och det är den typen av initiativ som skapar en slags mikroekonomi i en kryptovärld som jag tror kommer att bli väldigt aktuell även i Sverige i framtiden. Och därför tror jag också att det är väldigt viktigt att man har en öppen dialog med politiker, med beslutsfattare kring kryptovalutor. Och att det inte bara blir en diskussion om huruvida bitcoin är dåligt för miljön eller om e-kronan kommer att lösa alla problem. För den stora skillnaden mellan e-kronan och andra så kallade CBDCs där man använder kryptovalutor och lägger dem på blockkedja är ju att det fortfarande är centraliserat. Det finns ju en enhet då som reglerar tillgången, som reglerar teknologin. Och det intressanta med publika blockkedjor som är helt decentraliserade är att de är agnostiska vad gäller inkludering av individer. Man behöver inte ha en kreditvärdighet, man behöver inte ha perfect scoring från olika banker och så vidare. Och därför tror jag att den sista sliden här när jag skriver att tillit och oförändlighet är framtiden, det är för att källkoden för de här olika plattformarna är byggd på det sättet. Den är decentraliserad och agnostisk. Och det tror jag kan vara extremt fördelaktigt. Jag har lite dålig koll på tiden, så jag kanske har avverkat mina 10 minuter redan. Ja. Men jag vill bara säga som en avslutande kommentar att jag är ekonom i grunden. Mitt första jobb var på Citi, en bank där jag jobbar lite åt portfolio management hållet. Men jag har under hela min professionella karriär jobbat inom teknologi. Och den här bakgrunden som jag har på ett personligt plan, att vara född i ett land som är ett av världens fattigaste,
Vi har otroligt hög kapitalflykt, vi har strukturell korruption och så vidare. Och det här kommer givetvis inte att hända i Sverige. Men jag tror att pandemin kommer att förändra det samhället som vi lever i idag. Och därför tror jag att det är viktigt att belysa att vi kan ta hjälp av den här teknologin på många plan. Genom att öka förståelsen och genom att ha en mycket mer öppen dialog som inte är så antagonistisk och polariserande. Ja, stort tack Gina. Jätteintressant att få höra om de nya valutorna och dina erfarenheter kring det. Nu har vi suttit här i drygt 1,5 timme och vi har fått in ett hav av massa information. Men frågan är då hur ni som talespersoner för de här frågorna ska kunna locka era åhörare och få dem engagerade kring privatekonomi. Det är någonting som vår nästa talare Niklas Uppenberg har koll på. Han har en flerårig erfarenhet av att föreläsa och utbilda inom finansiella kunskaper genom bland annat Unga Aktiesparare och projektet Ung Privatekonomi. De senaste åren har han jobbat med jämställdhets- och inkluderingsfrågor via stiftelsen Allbright. Men nu är han här som sig själv då han är retorik- och beteendekonsult och ska ge oss sina 5 bästa tips för att inspirera till privatekonomi. Välkommen upp på scen. Tack så mycket. Jag ska dra upp en presentation här, tänkte jag. Jättekul att få vara här. Och få prata i det här otroligt viktiga sammanhanget. Och som sagt, som Sofie sa, så har jag haft ett fokus just på den här typen av frågor i min karriär. Men jag har framförallt haft ett först och främst fokus, och det har varit just hur man kan inspirera och övertyga inom frågor som man vanligtvis kanske ser som svåra eller som anses vara lite svåra, komplicerade, eller där det finns ett visst motstånd. Och det här syftet som jag hade just när jag kom ut och hade pluggat retorik och beteendevetenskap, det förde mig då dels då till klassrummet för att prata privatekonomi. Och då, som vi vet, så möter man ju ibland den här liksom målgruppen, att så här, jag vill härifrån eller liknande. Och ett visst motstånd kring det här ämnet som är väldigt intressant att liksom tackla och komma förbi på olika sätt. Och sen då när jag gjort det här så förde jag mig vidare då till styrelserummet för att prata jämställdhet. Och då mötte man ibland den här mannen då, som, vilket jag gör fortfarande ibland, att vad gör du här egentligen? Och varför ska du prata om de här frågorna med mig? Så att jag har haft det här intresset hela tiden för att prata om frågor som kanske kan verka komplicerade och svåra och där det finns ett visst motstånd. Och det har jag lärt mig en del om liksom hur retorik kan praktiseras, inte bara i teorin, och hur vi kan tackla det här. Och jag tänkte börja med att prata om bara vad retorik är för någonting, för ibland så har man liksom synen på retorik att det är konsten att tala. Men jag brukar alltid liksom motsäga det här, för att retorik är mycket större än så. Det är kommunikation och hur vi kommunicerar, och det handlar inte bara om hur vi talar, utan kommunikation ur ett helhetsperspektiv. Så att jag brukar säga att det är inte riktigt det här, utan det är snarare då vägen till att skapa övertygelse och identifikation som det handlar om. Och med koppling till det då, så känns det jättekul att få vara här idag och prata om just 5 retoriska knep eller tips för ökat finansiellt självförtroende. Och nu kommer det gå väldigt snabbt här, för jag har ju bara 5 minuter på mig. Så häng i här och var medvetna, för nu kommer jag komma med alla de här tipsen på raken. Så det första jag skulle vilja börja med att prata om, det är då tips nummer 1, vilket är att vi behöver kommunicera i rätt ordning när vi pratar om privatekonomi och sparande. Alltså vi har ju en tendens när vi pratar om det här ämnet att fokusera väldigt mycket på förnuft och rationella argument. Det är så här du ska göra, det är så här viktigt för dig, och det är det här de mer rationella argumenten. Men vi behöver ju få in 2 saker till när vi pratar om det här. Dels behöver vi få in känsla, men sen behöver vi också prata om beteenden såklart. Och när vi pratar om just beteenden så är det mycket baserat på våra känslor som driver de här beteendena framåt. Så att börja på något sätt att fokusera på känslan, vad vi vill skapa för känsla hos de här åhörarna som vi pratar inför, och bygga upp det sen med förnuft och rationella argument för att driva beteenden framåt, och avsluta med den här känslan för att driva de här beteendena. Så kommunicera i rätt ordning. Och nummer 2 då,
som är i koppling till just att driva beteenden, handlar om att vi behöver börja med att skippa skammen på något sätt. Va? Vi fokuserar väldigt mycket när vi pratar om privatekonomi på just problemen och på de utmaningar som kanske finns i koppling till det här när vi pratar om ungdomar och barn. Men, och det finns en sån tendens hos oss som människor när vi pratar om abstrakta begrepp som till exempel ekonomi eller kärlek för den delen, att vi tenderar att beskriva det här i negativa termer. Men var medveten om det och liksom försök fokusera på även det positiva med då, vad innebär ekonomisk frihet och vad leder det till? För att det är det som kommer driva de här beteendena och faktiskt få människor att ta ansvar för de här frågorna. Och nummer tre då. Inkludera och bekräfta. Det här kan jag inte tycka på nog. Att vi behöver ju faktiskt lyssna aktivt. Vi var inne på det lite tidigare talare här. Vi behöver lyssna aktivt i målgruppen. Vad är det de sitter på för kunskap, intressen och liknande idag? Och hur kan vi faktiskt adressera det här? Men också att aktivera den här målgruppen genom olika typer av uppgifter. Men också olika typer av frågor. Och också så här, bekräfta när man faktiskt uppnår någonting, när man uppnår och gjort en uppgift eller svarat på en fråga eller liknande, var väldigt tydlig med att bekräfta det här för att bygga det här självförtroendet som väldigt många faktiskt inte har när det kommer till privatekonomi och sparande. Så vi behöver vara väldigt noga med att bekräfta, så både inkludera och bekräfta. Och nummer fyra då, som väldigt viktigt när man pratar med retorik, använd så mycket metaforer och berättelser som möjligt när vi pratar om det här ämnet. För det här är, metaforer och berättelser är det mest kraftfulla retoriska medlet som finns och som man kan använda sig av. Och det här handlar väldigt mycket om att just måla upp en bild av den här drömmen som vi kanske vill uppnå. Eller att beskriva det här svåra ämnet på ett mer målande sätt. Men just att måla upp den här bilden av drömmen kommer ju faktiskt påverka till att man faktiskt vill ta ansvar för det här. Så att var väldigt noga med att använda och försök jobba in metaforer och berättelser på ett väldigt effektivt sätt. För det har en väldigt stark effekt på oss som människor och en väldigt övertygande effekt på oss. Och sist och koppling till det här också med metaforer och berättelser och just privatekonomi och ett svårt ämne som helhet är ju då att var inte rädd att bryta mot förväntningarna, måste vi kunna göra. Vi måste kunna bryta mot förväntningarna. Vi har att göra med ett kanske ämne som vissa anser som svårt eller jobbigt eller det finns ett motstånd. Försök att vända på det här. Det finns en väldigt stor kraft har jag insett i att prata om ett ämne som privatekonomi eller jämställdhetsfrågor eller vad man än gör. Just att bryta mot de här förväntningarna som människor har av det här ämnet. Och just visa att så här, privatekonomi kan vara den här festen som vi vet att det kan vara och att man är inbjuden till den här festen. Så att det är sista tipset och då med koppling till den här festen så vill jag också avsluta med en sammanfattning i form av en tårta då, lite som Elina var inne på tidigare också med sina bilder. Och det första då är ju att kommunicera i rätt ordning, börja med känslan och låt den löpa genom en presentation eller kommunikationen som ni vill förmedla och bygg den här med rationella argument. Nummer två, skippa skammen. Försök att fokusera på det positiva, ta upp delar av det negativa såklart, men just att försök och framförallt fokusera på det positiva med ekonomisk frihet. Och nummer tre, inkludera och bekräfta. Otroligt viktigt för att bygga finansiellt självförtroende och självkänsla. Nummer fyra då, metaforer och berättelser. Försök jobba in så mycket som möjligt av det här för att det har en stark övertygande effekt på vilken publik som helst. Och nummer fem då. Var inte rädd att bryta mot förväntningarna. Just när det kommer till det här ämnet som vissa anser är tråkigt och liknande. Men vi vet ju att det inte behöver vara så. Och försök bryta mot de förväntningarna och visa upp en annan bild av den här verkligheten. Och gör vi det här så tror jag att vi kommer kunna övertyga fler och kommunicera mer effektivt om det här och kring det här ämnet som är privatekonomi, som har så mycket att ge tillbaka till oss. Och med det så säger jag
Otroligt stort tack för de här 5 snabba minuterna då, de här 5 snabba tipsen. Och vill man nå mig så har jag en hemsida och en mailadress. Så tack så jättemycket för att jag blev inbjuden. Tack snälla Niklas. Och då bär vi med oss de tipsen rakt in i paneldiskussionen. Jag slänger ut frågan direkt till dig, Joar. Gina Ipari berättade hur kryptovalutor kan vara räddningen för personer som har hamnat i ett ekonomiskt utanförskap. Vad är dina tankar när du hör det här och vad ser du för möjligheter gällande den här beskrivningen? Men för det första så delar jag verkligen den här... Alltså det är ju tråkigt att kryptovalutor ställs i så dålig dagar ibland, kan jag tycka, i rapportering och så vidare. Det är klart att det är en marknad som inte är helt mogen ännu. Det finns fortfarande mycket utveckling kvar. Vi vet inte exakt hur kryptovalutor kommer att påverka framtidens marknad, framtidens ekonomier och så vidare. Och i ett sånt läge så finns det ju alltid många saker att problematisera. Men om man inte vågar att som samhälle, som individer, delta i nya saker, då kommer man ju aldrig framåt, så att säga. Det fanns risker när man gick från att jaga till att börja odla också, så att säga. Det är inte konstigt när marknaden ännu inte har utvecklats helt. Och jag tror precis som vi har varit inne på, att det här kan vara en möjlighet för fler att bli inkluderade, fler att få komma in i den finansiella marknaderna, så att säga, i det finansiella livet, att få den möjligheten. Det blir såklart viktigt att det är såklart viktigt också, eftersom det är en sån ändå trots allt fortfarande ganska färskt fenomen, så blir det viktigt att såklart att jobba med diversifiering. Det är viktigt att förstå att många av de problem som ändå finns, att det kanske är lite för tidigt att döma kryptomarknaderna och kryptovalutorna, eftersom det faktiskt fortfarande kan vara så att det är övergående problematik som finns i alla nya saker. Och det är ju också för tidigt, eftersom att vi inte ännu har sett precis hur det här kommer påverka. Men jag tror att vi från politikens håll ska se det som ett sätt att inkludera fler. Jag vill också bara säga kort att jag tycker också att man, ja, men jag tycker också att man kan se en att kryptovalutorna, jag uppfattar det som att många ändå... Så att alla delen får säga sitt. Jag måste ändå säga att jag tycker också att de visar att det är många som börjar där. Och det blir viktigt för oss också från politikens sida att se hur vi kan sänka trösklarna också för annat sparande. Till exempel att förenkla med lägre skatter för unga som börjar spara. För att det visar att vi behöver lägre trösklar in i den här världen. Tack så mycket. Då kastar jag frågan över till David Sandström. Intresset för handel med kryptovalutor har ökat, inte minst bland unga. På vilket sätt ser du att kryptovalutor bidrar till den finansiella utvecklingen, och hur kommer det påverka nästa generation? Jag kan hålla mig kort. Om de andra drar över så håller jag mig lite kortare. För jag tror inte jag vet riktigt, och jag tror ingen riktigt vet hur det kommer påverka. Jag tror att en viktig distinktion vi behöver göra är skillnaden mellan blockchain och kryptovalutor som då byggs ovanpå blockchain. Blockchainen vet vi redan nu kommer ha en otrolig inverkan på hur vi lever våra liv och tekniken framåt. Vad gäller kryptovalutor som vi på Klarna i vart fall trackar ganska noggrant i kundundersökningar och får feedback kring, så är det ju, om jag ska vara ärlig, lite oklart, i vart fall ur ett svenskt perspektiv, exakt vilket syfte det kommer att fylla och vad kundbehovet är egentligen. Just nu så får man ju säga att det är begränsat till en investeringsform. Det finns säkert, Gina kanske talar med mig här, men det finns säkert en massa use cases som jag inte ser eller som konsumenterna inte ser. Men just nu i våra kundundersökningar ser vi ändå ganska tydligt att så här, det är en investeringsform. Och om man ser till det jag representerar utifrån ett betalningsperspektiv och från ett handelsperspektiv, så används det ju faktiskt inte och finns ingen jättestor efterfrågan efter ännu. Det kommer säkert, jag kanske inte ser hela framtiden, men just nu ser vi att det används ju till spel och till fuffens, om man ska prata om betalningsdelen. Sen är det en intressant investeringsform, det har lockat väldigt många på senare tid.
på bra sätt, men på vissa dåliga sätt också. Om man ser till att det tas blankolån för att investera i kryptovalutor. Det är nog ett av de sämre sakerna man kan göra ur ett finansiellt perspektiv. Men som sagt, jag tror att det är svårt att säga om i ett svenskt perspektiv vilken roll kryptovalutor kommer att spela. Men jag kan sammanfatta det med att vi ser ingen jättestor kund efterfrågan på grund av att jag tror inte att kunderna riktigt ser vilket use case det finns utifrån ett betalningsperspektiv, utan snarare ett investeringsperspektiv. Så spännande att följa. Stort tack. Mats Persson Berges, Gina beskrev hur kryptovaluta på sätt och vis skapar som en egen bank. Vilken position och vilken roll tycker du att de traditionella bankerna och neobankerna ska ta i frågan om kryptovalutor? Ja, nej, men jag tycker att David i mångt och mycket summerade det bra. Jag tycker att den underliggande teknologin är superintressant och det har också diskuterats här i chatten. Jag tror att när det kommer till själva valutaformen som sådan, så är det väl lite grann ett annat läge. Jag tror vi ska fråga oss själva hur det kunde bli så här dock. För att jag menar, det finns en anledning exempelvis till att Klarna finns på så många svenska checkouter och står där och erbjuder olika betalningsformer, är just för att det var fruktansvärt svårt att betala med kort. Anledningen till, en potentiell anledning till varför blockchain och olika kryptovalutor växer fram, är att det är fruktansvärt svårt att göra en utlandsbetalning där man använder traditionella metoder. Dels för att tekniken är gammal, men också för att regleringen är väldigt krävande för den typen av betalningar. Med all rätt i många fall. Det finns stora risker med utlandsbetalningar ur ett penningtvättsperspektiv. Men det som då händer som en konsekvens av minsta motståndets lag är att de här transaktionerna flyttar till andra överföringsformer och därmed så försvinner de bort ifrån synligheten. Så jag tror att det finns behov här för en dialog mellan oss som är i branschen och reglerande myndigheter kring inte bara hur ska vi försvåra för kryptovalutornas framväxt för att minska den potentiellt illegala handeln som försiggår där, men också hur ska vi göra enklare att använda de metoder som faktiskt är helt etablerade, väl kontrollerade och väl fungerande, bortsett från att de underliggande tekniska plattformarna är komplexa, för att faktiskt minska risken i betalningssystemet som helhet. Tack så mycket. Jag går till dig, Jakob Forssmed, och ger dig samma fråga som Joar fick. Gina beskrev att det kan vara en räddning för personer som har hamnat i ekonomiskt utanförskap. Vad är dina tankar kring detta? Jag tycker det finns flera viktiga poänger i det som togs upp i det anförandet. Och det första är ju att det här kan ju verkligen påverka särskilt i utvecklingsländer. Där det inte finns institutioner, där det inte finns stabila betalningssystem, där centralbankerna har vuxit samman så att säga med den politiska makten, eller där banker kan ifrågasättas. Så att här kan vi ju verkligen ha en roll att spela för att demokratisera och för att människor ska kunna göra investeringar och också komma i kontakt med det internationella finansiella systemet som deras egna regimer helt enkelt förnekar om. Så här kan det ju spela en väldigt stor roll. Och man kan ju också se till exempel att man nu i biståndssammanhang har man ju börjat distribuera medel, inte via kryptovalutor men via teknologi, direkt ut till så att säga slutanvändaren utan att gå via regimerna, för att minska risken för korruption, mellanhänder och faktiskt att det ska få effekt. Så att den här teknologin är ju väldigt intressant på många sätt. Jag minns själv 2016 när jag liksom första gången förstod blockchain-teknologin. Det var ju helt mindblowing, och man förstår ju att det här kommer ju påverka vårt samhälle under lång tid framöver. Så distinktionen mellan så att säga kryptovalutor och teknologin tycker jag också är väldigt viktig. Men jag har ju svårare att se hur det där ska fungera i vår kontext med att människor ska lösas från ett utanförskap via kryptovalutor. Jag kan ju lätt se det i en utvecklingskontext, men här har vi låg korruption, här har vi stabila institutioner, vi har högt förtroende för betalningsväsendet, så att här ser jag inte det riktigt på samma sätt. Men jag tycker ju de här sakerna är väldigt spännande, och inte minst distinktionen att teknologin kan betyda oerhört mycket för att också bryta upp stela diktatoriska strukturer i många länder. Men vi måste också se baksidan som flera har pekat på. När man kringgår regleringar, ja, det ökar också risken för penningtvätt och också terrorfinansiering. Så att det här är också en baksida med det. Tack snälla. Lars Pyss, forskaren Elina Larsson, hemkunskapslärare,
beskriver att det finns ett stort samhällsintresse kring vikten av att unga ska lära sig privatekonomi. Men samtidigt skiljer hon en verklighet där den privatekonomiska utbildningen underprioriteras i skolan. Vad tänker du när du hör den här paradoxen, och vad behöver ni politiker ändra på för att det ska bli en annan situation? Jag tyckte ju Elinas presentation var fantastiskt intressant, och hennes tankar sammanfaller med mina tankar. Jag har undervisat begränsat men på högskolan här i Halmstad. Just det här med att föra in andra, framförallt matten till exempel, att diskutera ekonomiska termer på matten är ju briljant, för att det hänger ju ihop. Matten är ett centralt liksom, kunskap i ekonomin. Utan den så förstår man inte ekonomin. Och att då använda ekonomiska exempel när man ska undervisa, det är ju utmärkt. Så att jag köper det här resonemanget helt och fullt. Men jag tänker också att det handlar lite också om att höja statusen för ekonomi. Det finns väldigt många människor som gärna avfärdar ekonomer som med orden att ungefär allting kan inte handla om pengar. Nej, det är rätt. Allting kan faktiskt inte handla om pengar. Men nästan allt gör det. Och det är det man måste inse, att det finns liksom ett starkt samband mellan vad vi kan göra och hur mycket pengar vi har. Och har man inte respekt för det och förståelse för pengar och ekonomis betydelse i de nästan flesta sammanhang, då får vi ett problem. Så att höja statusen för ekonomin tror jag är helt centralt i det här. Sen så är det då, vad är det politiken kan göra? Och jag tror att ibland så finns det en övertro på politiken och vad politikens roll är. Nu kommer jag inte ihåg, det var någon som var inne på samma spår här, men alltså, vi har 349 ledamöter i riksdagen och så har vi lite regeringsrepresentanter. Men vi har över 150 000 lärare. Att stifta en lag om hur lärare ska bete sig och vad de ska undervisa i, det är inte en framgångsväg. Utan det handlar om att ändra attityder. Och jag återigen, det här jag sa inledningsvis om att egenansvar och förståelse för att jag som individ har ett ansvar att försöka lösa mina egna situationer. Det måste vi ha med oss. Tack snälla. Går över till Agata. Vi fick precis höra hur Elina berättade att man kan skapa ett jämlikt finansiellt samhälle om alla barn får tillgång och utbildning till att träna sin privatekonomi. Vad tänker du när du hör det här, och vad krävs för att ge alla barn samma förutsättningar för ett finansiellt lärande? Jag har så mycket att säga om det här. Jag ska försöka så här, fatta mig kort, men jag vill knyta an, för vi har pratat om det här ett tag nu och det är många eller flera av deltagarna som har markerat vikten av egenansvar, och det får vi ju absolut inte glömma. Och Joar tog upp mycket av det här också, att grundläggande kunskapen och verktyg behövs för att man ska kunna ta till sig ny information. Så om man inte vet eller förstår vikten av eller har verktyg för till exempel nutrition, så kommer man inte börja eftersöka information. Man kommer inte kolla på innehållsförteckningen på skräpmaten man äter, utan man kommer fortsätta att äta den för att man inte ens förstår att det är ett problem. Och det är det här med jämlika förutsättningar är det allra viktigaste ordet här. Eller egentligen den engelska versionen equal opportunities. Man måste ha en grundläggande som alla får ta del av som barn och unga. För att kunna skapa de här förutsättningarna där det blir jämlikt för alla. Och då är det också så att då koncentrerar vi inte oss bara på det negativa. Att plocka upp de som kanske får problem. Men även ger förutsättningar för de som kan lyckas riktigt bra. Som kan tillföra ännu liksom riktigt mycket till samhället och föra oss alla framåt. Och jag tror att vi alla måste förstå vikten för att detta ska fungera. Att barn och unga och deras beslut kommer påverka oss alla snart när de växer upp. Och vi har tappat dem.
vi måste nu göra en större insats för att komma tillbaka till det här. Och då måste alla samarbeta. Och det börjar ju i toppen. Vi måste ha besluten och resurserna för skola för att kunna göra det här. Sen behöver vi resurser från näringsliv och myndigheter för att kunna skapa verktyg för lärare, för utbildningen. Och jag tänkte jag kan avsluta här. Resurser behövs från alla, men både metaforiskt och konkret så kan jag avsluta med att säga att det är en investering. Det är en sund investering med låg risk. Tack så mycket. Jag slänger över frågan till Gabriella Göransson. Elina beskriver vikten av att skolan får samverka med näringslivet för att göra innehållet relevant och för att kunna koppla det till elevernas vardag. Vilket privatekonomiskt innehåll anser du är viktigast att få in i utbildningen och på vilket sätt kan det gynna såväl individer som samhället i stort? Mm. Jag vill bara säga att jag tyckte att Elina lyfte fram problematiken på ett väldigt bra sätt. Och det finns ju många privata aktörer idag som gör oerhört viktiga insatser när det gäller att öka den ekonomiska kunskapen hos unga. Vi på UC är en, våran värld Jimmy är en annan, det finns många andra och det tycker jag verkligen att vi ska fortsätta med. Samtidigt så tycker jag att det är viktigt att tänka på att det här är ett stort samhällsproblem som ytterst staten och inte privata aktörer måste lösa. Och jag skulle ju gärna se att privatekonomi blev ett eget ämne i grundskolan. Alternativt då att man lyfter fram det betydligt mer i hem- och konsumentkunskapen och i samhällskunskapen. Och dagens unga växer ju upp i ett kreditsamhälle. Det erbjuds krediter överallt i olika typer av former. Och då måste de få lära sig vad det innebär att ta en kredit, vad det kostar att ta en kredit. Och vad som händer om man inte betalar. Därutöver så tror jag att överskuldsättningen bland unga skulle kunna minskas genom till exempel en skärpning av marknadsregler och lånereklam. Till exempel då att man gör reklam för konsumtionslån via influencers. Och också att genom att totalförbjuda spel på kredit. Och det tycker jag också är en sån här utredning som man bör titta på från politiskt håll. Tack så mycket. Fredrik Kristiansson, Elina beskriver hur skolan är det enda stället där man kan garantera att alla elever får en likvärdig utbildning i privatekonomi. Men att friskolereformen gjort det möjligt för lärare att välja bort betydande delar i hem- och konsumentkunskapen. Och att samhällskunskapen mest fokuserar på ekonomi ur ett samhällsperspektiv. Vad tänker du när du hör henne beskriva det här? Och vad behöver skolan för att kunna ge sina elever den utbildning de kräver? Till först kan jag börja med att jag inte riktigt delar uppfattningen om att allt är friskolereformens fel. Däremot så delar jag uppfattningen att vi behöver stärka likvärdigheten i skolan. För det ser väldigt annorlunda ut vart man tittar runt om i landet. Och en sån sak är ju att alla skolor faktiskt ger den garanterade undervisningstiden som är avsatt för de här ämnena. Det andra som jag tyckte Rina också var inne på handlar ju om stoffträngseln där man ser att det finns ett antal viktiga områden, inte minst när det gäller privatekonomi som finns inom det centrala innehållet, men man inte hinner med och då är det ju en fråga om tid och förutsättningar för lärare att faktiskt kunna undervisa kring det. Och där tror jag det finns mer att göra utifrån det politiska hållet. Jag vill också poängtera det att utifrån det nya centrala innehållet förtydligas det just med att handla på kredit och låna och spara pengar, att det blir tydligare i de delarna. Och sen avslutningsvis så håller jag ju med mina politiska kollegor också just med den politiska rollen och för att verkligen skapa förutsättningar för kritiskt tänkande och andra viktiga egenskaper för att lära genom livet och att det är viktiga delar. Och sen tycker jag det är intressant just det här med ämnesövergripande som både Lars var inne på men också Elina i sin presentation. Tack snälla. Shoka Åhman, låt mig gå tillbaka till den här paradoxen igen då som Elina beskriver att det finns ett stort samhällsintresse att barn och unga ska lära sig om privatekonomi men att privatekonomin undermineras i skolan. Vad riskerar ungas brist på finansiell förståelse att medföra och hur kan andra aktörer än skolan förebygga ett sådant utfall?
Nej, men det var någon här som pratade om näringslivet bland annat. Såklart att från politiskt håll så kan man ju bidra, och det kan vi göra i skolan också. Och jag upplever personligen att man har någonstans i debatten i Sverige varit ganska sen på de bollen med just kunskap i skolan. Men också att man liksom har någon övertro liksom till kunskap. Kunskap är bara en parameter och en del i detta. Kan vi inte få unga, det spelar liksom ingen roll hur mycket kunskap vi ger i skolan eller i andra sammanhang. Tittar vi idag så är utbudet av kunskap, det har aldrig varit större än vad det är idag. Ska vi kunna på riktigt påverka så krävs inte bara en finansiell kunskap, och det är liksom som vi pratar väldigt mycket om financial literacy, utan det krävs ju också financial capability. Tittar man på europeisk nivå så ligger ju svenska ganska höga på kunskapsnivån. Men det är liksom när det väl kommer till handling som många gånger det tar stopp. I alla fall i de forum där jag pratar mycket kring jämställd ekonomi och jämställdhet. Men det vi behöver ha med oss är samtliga parametrar som alla har pratat om här. För vi har ju samtliga i princip samma mål. Men vi behöver ta bort normer, och mycket av det som vi pratar om här idag har ju också vuxna fortfarande svårighet med. Så att mycket handlar om det ekonomiska arvet vi får hemifrån. Så alltså den kunskap vi får hemifrån har också en stor kraft. Den erfarenhet vi får med oss kring ekonomiska beteenden är minst lika viktig som kunskapsdelen. Oavsett om det handlar om konsumtion, krediter eller om det handlar egentligen om till exempel aktiemarknaden som jag pratar om väldigt ofta. Så att jag tror att vi behöver hitta någonstans ett forum där man kan koppla ihop de här delarna, och att man inte bara släpper vid kunskap, utan att det ska, vi har också här pratat om att kommunicera med enkla ord, eller att digitaliseringen förenklar för unga till exempel att både kunna rent praktiskt prova sig fram, men också att man får en liten nudge att kunna på ett enklare sätt komma åt de här delarna. Så att det finns mycket att göra, och vi är ju alla väldigt engagerade i detta, men det är klart att näringslivet har en stor del i detta också. Tack så mycket. Per-Olof Lind, jag vill avsluta med den här frågan kring samverkan och hur det kan generera värdefullt innehåll i skolundervisningen. Vilket privatekonomiskt innehåll anser du är viktigast att lära ut till elever, och hur ska det i sånt fall kunna gynna både individer och samhället som stort? Ja, först måste jag säga tack till alla. Det är verkligen superintressant att sitta och lyssna här. Jag tänkte på kryptovalutor, och den mest kryptiska valutan för dagens ungdom, det är kanske kontanter, som man inte ser idag. Det får man ha med sig i tankarna också. Det händer mycket. Det är ju så att unga idag kommer faktiskt ut i en väldigt komplex ekonomisk miljö om man jämför med 70-, 80-, 90-talen med väldigt många fällor. Jag tror det gäller att komma fram till vilken baskunskap som behövs för att klara av den kommande privatekonomin. Ett tydligt, konkret budskap till unga att tänka efter inför alla de här ekonomiska besluten som kommer, stora som små. Alla beslut kan ju faktiskt få långvariga konsekvenser, och vi på Kronofogden vill ju definitivt inte ha en massa trogna kunder, utan vi vill ju helst inte ha dem alls naturligtvis. När jag tänker på skolutbildning så tänker jag, tror inte man behöver krångla till det så himla mycket, utan mer basala saker som att i tidig ålder faktiskt gå i en affär och lära sig om vad saker och ting kostar. Få en inblick i ränteberäkningar, abonnemang, näthandel och nätspel. Det är väldigt mycket som händer där. Skolan behöver bidra med det här långvariga arbetet. Jag tror att det är jätteviktigt att man har det här för, inte som det är nu 7:an till 9:an, utan långt tidigare, att man börjar prata om de här frågorna. Och att man hela tiden återkommer till det så att det blir en väldigt naturlig del av utbildningen. Och jag håller med om att uppfostran hemma är också väldigt viktig, men tyvärr så ser vi tydligt att det är många som inte får det. Jag har precis gjort en liten stickprovsundersökning bland unga skuldsatta, och 75% av dem svarar att de har fått ingen eller väldigt liten utbildning i skolan. Det är möjligt att de sover på de lektionerna, men det är i alla fall svaren. Jag tror också att det är jätteviktigt att ta bort den här skammen som Niklas pratade om, att det faktiskt, man behöver inte vara rädd för betalningsproblem eller att vara rädd för kronofogden. Man får ta tag i sina problem istället för att gräva lånegropen än djupare.
Det är viktigt att alla förstår att man hamnar i de här långvariga problemen som man faktiskt inte fixar till på någon vecka eller två. Det kostar samhället väldigt mycket genom fysisk och psykisk ohälsa. Och det är väl så enkelt att kan vi minska detta så kan vi använda samhällsresurser på ett mycket mer positivt sätt och ändamål. Och sist, Sofie, stort tack till dig för ett väldigt bra nätverk. Och jag tycker att det här är en mycket, mycket viktig fråga som kommer upp här. Och gör vi ingenting idag så är väl risken att det blir ett stort samhällsproblem framöver, tror jag. Tack snälla Pelle. Och med de orden så kan jag faktiskt säga att det är 2 minuter kvar på det här eventet. Jag har sett att det har hänt massor i chatten och det är jag jätte, jätteglad för. Dessvärre kommer jag inte hinna ta upp frågorna där nu. Men jag gör så att jag skickar ut dem till de personer som frågorna är ställt för. Och sen delar dem i det här nätverket. För vad är det som händer nu? Jo, det är ju faktiskt nu, precis som Per sa, att det är nu som det riktiga arbetet börjar. Så ta tillvara på de här kontakterna och det ni har lärt er idag. Och försök fundera kring hur vi kan bygga vidare på de här samverkansmöjligheterna. The Finlit Network är alltså ett arrangemang arrangerat av Gimmi. Och målet är att ha nästa event här i höst någon gång. Och jag hoppas att jag då får se er alla och att vi har sett en förändring i samhället. Med de orden vill jag, Sofie von Krusenstjerna, tacka så mycket för idag och för att ni deltog på andra upplagan av The Finlit Network.